God morgon. Jep. Söndag morgon. Klockan är 7:15. 17 grader på altan. Helt vindstilla. Nästan klarblå himmel. Jag älskar söndagarna här nere. För att det är så lugnt på något sätt. Det är lugnt uppe på gatorna. Det märks. Det är verkligen lugnare här på söndagar. Det enda som är tråkigt, det är att det är sista söndagen för denna semestern som vi kan njuta av det här. Det går alltså in på sista veckan nu. Nästa söndag åker vi hem. Och då åker vi tidigt, så det hinns inte med några morgonpromenader eller någonting. Ja, så. Som vanligt så har vi ju inget större inplanerat. Däremot har jag velat ändå pröva nu om jag klarar av att åka på elsparkcyklarna. Och på söndag är ju den bästa dagen. För i och med att det är mycket mindre trafik och så. Så tanken är väl i varje fall att vi ska ta en liten rundtur runt. Och åka runt lite grann. Det är det enda jag vet som är på schemat idag. Det blir stressat idag med alltså. Det blir stressat idag med. Mm. Men nu så sitter vi här och njuter en stund. Våra platser var upptagna. Det var fiskare där vi brukar vilja sitta. Och... ja, så vi fick lite ombyte förnöjer, säger de ju. Usch då. Ja, vi får be. Det är bättre med det gamla vanliga. Ja, absolut. Så. Nej. Kom inte säga att du ska byta bröd idag också. Då blir det ju väldigt besvärligt. Nu blir det jobbigt. Vi får se vad som händer. Ja, vi går vidare. Ja, idag ska vi testa om det här är samma som svensk leverpastej. Det är ju superbra, för då slipper man ju gå till någon specialbutik. Och de gurkorna, hur de blir. Du måste smaka på dem, var goda. Var de goda? Okej. Okay. Ja. Vi får se. Det verkar som det var granatäpplen eller något i den patén du har där. Tyckte jag på bilden. Ja. Ja, vi får se. Man ska avvakta till du har smakat. Samma. Ja, då testar jag med, får vi se. Ja, den var helt klart ätbar. Inga konstigheter. Nu kanske jag tycker Arboga-pastajen är lite godare, men nu är detta bara en sort. Det finns massor med olika sorter. Den här var med lite granatäpple, tror jag, så den kanske blir lite sötare eller något, jag vet inte. Gurkan funkade också. Nu tycker jag den andra inlagda gurkan är godare, men helt funkar. Super. Då har vi testat det. Så, där är den. Vi tar höger. Ja. Thank you.
jag har en sån här liten obehaglig känsla. Jag är så jävla rädd att ramla helt plötsligt, att jag ska bryta ett ben igen. Ja. Det sitter lite i bakhuvudet. Ja. Gracias. Småfisk, ja. Småfisk. Det är som det regnar där. Mm. Nu är vi på Karamells café och ska ta en liten, de hade en tapastallrik här som jag såg på Facebook. Men det är mycket folk här idag för det är ju söndag kom vi på, då har de ju lunch och idag var det isterband och stuvad potatis. Men det ska vi inte ha. Men vi ska ha något lättare om man får. Det går säkert bra. Ja. Vi får se. Perfekt. Tack ska du ha. Jajamän. Tack. Ja, vi får förstå idag. Då bjur du då. Då bjur jag idag, ja. Herregud. Fanns inget djur där att köpa. Titta här. Och så där. Jajamän. Tack så mycket. Hoppas du smakar. Tack. Oj, jag vill se.
Det här då är en liten pappas grej de har. Oliver. Ja, gillar du. Ja, gud, det värsta jag vet. Nej, det är inte det värsta jag vet. Det finns mycket som är det värsta jag vet. Vi hugger in. Det var skott det här. Ingen av oss gillar ju oliver. Vi säger att det skulle varit några såna här små kex, salta kex som man kunde till det här. Men, Röje, du har fått en godis mer än mig. Din cykel går fort här, min. Det jämnar ut sig. Det jämnar ut sig. Ja. Vi går där, Jeanette. Går däråt.